Var ute igår och miljökontoret. Så tog de beslutet att vi skulle ta väck allt här. Det var inte länge sedan Entex lastbilar med oljeblandad sand och tång gick skytteltrafik mellan Helsingborgs stränder och Filborna-tippen. Och när man trodde att det var över blåste nya massor upp på stränderna. Det är alltså i tången så det har följt med. Den 18 januari brast en slang som pumpade olja från Prövestensterminalen i Köpenhamn till ett intilliggande fartyg. Man uppgav att 147 kubikmeter olja läckte ut, men enligt kustbevakningen skulle det handla om betydligt större mängder. Och efter helgens stormiga väder kom problemet upp till ytan igen. Här på Fria Bad är det ju riktigt kritiskt som du ser runt omkring här. Och sen är det ströställe på söder och på norr som de kör med traktorer och handläser. Så det ska väcka alla oljeklumpar. Hur lång tid kommer det att ta, tror du? Detta här blir idag och imorgon skulle jag tippa. Att det är. Sen ska det vara rent här för denna gången. Trodde ni att det skulle komma upp mer? Ja, det vet jag. De påstår att det ligger mycket på som har sjunkit här. Och så som det blåste i lördag så är det ju risken att det kommer upp igen. Nu väntar två intensiva dagar för Entech med att sanera stränderna från Fortuna i söder till Laved i norr. Allmänheten, hur ska de bete sig? Ja, vi har satt upp skyltar och så att de får vara påpassade som inte går i oljan här. Det är stora sak det hela. Så går de upp på stranden är det ingen fara. Utan det har ju bundits här vid tång och det. Så det. Men här är skyltar hela vägen uppsatta. Hundar ska de vara lösa? De ska helst inte vara lösa att springa i det heller. Nej.